Det gäller Mattis, ofta på Dagens Nyheters löpsedel, på Dagens Nyheters första sida. Det är ofta så att Morgoneket innehåller någonting av typen skriver Anders Borg på DN Debatt, till exempel om dagens vårproposition som han presenterade på vår sida. Det kan också vara skriver forskare, fyra forskare på DN Debatt. Och det som man kan fundera över det, hur kan det, vad är det för mysterium som gör att just DN Debatt kommer med i debatten så här mycket? Vad är det? Det måste finnas någon hemlighet. Och då kan jag säga att det gör det. Det finns en hemlighet. Det finns något som ni inte vet om. En hemlighet. Det är faktiskt en unik svensk uppfinning. Det här skriver Stig Hardenius i Dagens Nyheters historia på sidan 419. Den intressantaste frågan kanske dock är varför DN Debatt och liknande debattsidor i stora och små tidningar fått så stor betydelse. Någon internationell motsvarighet finns inte. Va? Kan det stämma? Ja, det gör det. Jag kan märka det när jag får debattartiklar från den franske ambassadören i Stockholm eller den brittiska eller den amerikanska. De skriver en typ av texter som finns på något som brukar kallas för op-ed-sidor i internationella tidningar, där man bara tycker saker eller argumenterar för saker. Men de saknar den här hemligheten som DN Debatt innehåller. Det hemliga gröna pillret. Och idén är den här. Beskriver ni en annan bok om Dagens Nyheter om kultursidan, så skriver Åke Lundqvist så här, att debattredaktören Göran Bekerus som startade sidan då, han prioriterar inlägg med högt nyhetsvärde, politiska utspel, larmrapporter och kräver exklusiv förhandsrätt. DN gör en nyhetsvinst och skribenterna ges ett oemotståndligt tillfälle att framlägga sin sak. Det här är hemligheten som inte alla känner till. Vi väljer alltså artiklar efter nyhetsvärdet. Det är därför det funkar så bra. Det är därför de här skrivs vidare. TT skickar ut ofta på morgonen och skriver den på DN Debatt. Det började 1960 med att DN började ta in utomstående skribenter. Men då hade man inte den här idén om nyheten. Sen kom faktiskt Brännpunkt 1974 på Svenska Dagbladet och hade väl lite av den här var en egen redaktör och en nyhetssida, eller en viss nyhetssida kan jag förstå för det. Men det var 1984 då som det här tog en väldig fart genom att Göran Bekerus var väldigt duktig, och sen så kom då Mats Bergstrand som var min företrädares företrädare och som jobbade med 20 år med sidan och lyckades då driva fram det här och påverka politiken. Jag tror att Mats nog i princip står bakom att Ny Demokrati kom in i riksdagen genom att han upplevt plats för Ian Baxter och Bert Karlsson. Och det här gick så bra så att maktutredningen 1991 tog i en särskild delrapport upp debattsidornas dominans i den svenska debatten. Så viktiga han har blivit på så kort tid, den här svenska uppfinningen. Så nu vet ni det, att det blir något väldigt speciellt i det här nyhetsvärdet som är själva grejen då. Sen är det såklart att vi har ett annorlunda medielandskap idag, så det finns många fler möjligheter att komma ut. Det fanns, var svårare för, men vi behåller trots allt ändå ett ganska så bra grepp. Vi har ett stort inflöde och Anders Borg knackar på dörren och frågar om man får skriva en liten text hos oss, och då får han det. Och i hans fall så är det intressant att den innehöll ju inte så mycket nytt. Och då blir ju själva nyheten att den inte innehåller så mycket nytt. Så det blir liksom gott varvet runt här. För att konkretisera, låt mig ge några exempel hämtade från vår webbsajt då. Varför tog vi det här? Varför gjorde vi så här? Här är då Thomas Östros, den förre socialdemokratiska finansministern, då skriver om nu sänker vi gränsen för amortering till 70%, och det gör han ju i egenskap av VD för Bankföreningen. Varför tyckte vi att det var intressant? Ja, därför att
Jag har skrivit agenda där. Det är ju agenda, får väl sägas vara, det som vi diskuterar just nu i debatten allmänt sett. Och bostadsproblemen med svenskarnas stora bostadslån och en dysfunktionell bostadsmarknad, det är ju verkligen på agendan. Och det berör väldigt många och inflytelserika avsändare är ju förstås eftersom han företräder ju bankerna. Så att om han säger att nu ska vi sänka från 70% till 70% så blir det ju svettigt för en del förstås. Och det blir intressant. Där kan man se att den lilla delningssiffran där, det var inte så många som delade och ville interagera med den här artikeln. Men den var väldigt läst. Sen så hade vi då två forskare som skrev då att svensk försvarsförmåga är den sämsta sedan 1500-talet. Oemotståndlig rubrik, den står i texten, jag får täckning för den. Det är väl lite hårdraget, men den handlar då om det som de beskriver som en systemkollaps. Som jag tror ändå att det finns en helhet som håller med om. Och sen kan ju då se några repliker som jag har fått på den. Här är ju agendan det intressanta, för det här är ju efter händelsen i Ukraina. Det svenska försvarets nedbantning, det är intressant. Och avsändaren med expertkunskaper, och det är här nu kommer in. Och här är några som säger, ja men så här är det, och för en argumentation. Sen har vi då en mer kontroversiell artikel som har 9000 delningar som man kan diskutera och synpunkter på. Det är två folkpartistiska riksdags- och EU-kandidater som tycker att man ska bekämpa även rasism mot etniska svenskar därför att det är en del av rasismen. Och det här blev ju en väldig debatt kring och skälet till att vi tog in den här, det var att ja, det är en fråga som är på agendan och det är en oväntat sätt att argumentera och att avsändaren, det hade inte gått med vem som helst som säger det här utan de är ändå så att säga betydande personer i Folkpartiet. Och här kan man ju också säga att det som skiljer oss från andra debattsidor möjligen också, det är att vi driver inte någon speciell linje utan vi letar efter nyheter. Det är klart att vi tar ett ansvar. Det finns en gräns för vad vi publicerar, självklart. Så är det så. Men och det tycker jag själv är svårt att i frågor som jag själv har en tydlig ståndpunkt att publicera någonting som jag inte alls håller med om. Fast när jag inser att det här är en bra nyhet. Och jag märker det också på vi är två redaktörer, jag och Anders Bolling, så sitter vi och diskuterar, ska vi ta det här eller ska vi inte, är det en nyhet eller inte? Och så gör vi lite research och kollar upp saker, ibland kanske man måste fråga någon på redaktionen, känner du till hur det är i den här frågan? Samtidigt får vi inte berätta för mycket för nyhetsredaktionen, för att det är en överenskommelse med den som skickar in, att det är mellan oss på den lilla debattredaktionen och skribenten det hela står, så vi är väldigt noga med att inte avslöja några nyheter för nyhetsredaktionen. Vi har till och med ett eget stort rum. Alla andra sitter i landskap och vi har ett rum med glasdörr och gott om plats. De andra är sura på. Men, så att svårigheten är just det där. Vi kan inte kunna allt, även om vi kan nästan allt. Men efter att ha läst. Vi har en inkorg som ser ut som din där med 150 mejl per dag. 50 vettiga debattartiklar varje dag. Frihandeln gör ett linda för värdet av vårt jordbruk. Det här blev jag själv lite förvånad över. Alltså, det är lite oväntad argumentation. Det är tre SLU-forskare som tycker att vi kanske måste börja tänka om att Sverige kanske ska ändå ha ett större jordbruk än vad vi har idag. Men, och det känns lite oväntat. De kan, det är forskare på SLU. Och sen är det den här tredje frågan, som är min tolkning i efterhand då, att nästan 3000 som har delat den här, vilket är ganska hög siffra, beror det på att vi svenskar har den här relationen till landsbygden och till naturen. Vi är landsbygdsromantiker och vi kommer inte undan. Uppenbarligen så hade vi rätt där, för den blev läst också. Sen har vi den här delen av mer lästa vi har haft på senare tid. Det är Ulf Ekman då som här publicerade inte i tidningen, gick bara på nätet då. Det andra för att den här personen då, Livets Ords grundare och han lämnar nu Livets Ord så blir han katolik istället.
Det här är väl nästan den mest spännande typen av artikel som man kan ha. Det är någon inflytelserik person som byter åsikt. Nej, jag tror inte längre på kärnkraften, säger Vattenfalls ordförande. Eller, det är ju det mest spännande. Det är ju som fastlåsta positioner. Så, vad är då en nyhet? Vad är det för någonting? Det finns ju, här kan vi säkert diskutera jättelänge, särskilt vi som jobbar med journalistik, men det finns ju de där cyniker som säger att en nyhet är någonting som vi kallar för nyhet. Alltså att det finns ingen riktig, det är bara något mönster som vi upprepar. Men därför om ni ska skriva så måste ni ju veta, har jag en nyhet eller har jag inte? Färgerna betyder ingenting här då, för att det skulle synas lite på sidor. Önskade nyheter kontra oönskade nyheter. Jag vet att Viggo Kavling som var chefredaktör för Resumé i något föredrag har sagt att en riktig nyhet, det är en nyhet som det åtminstone finns några som inte önskar att den kom ut. Så kan man ju tänka. Och det kan ni tänka också. Där kanske folk blir sura om det kommer ut. En plausibel nyhet och en oväntad nyhet. Plausibla nyheter finns det ju gott om i tidningarna. Det är för eländigt med någonting som det har varit för eländigt i alla tider. Där är väl den här lite att vi tenderar att upprepa samma nyhet igen. Det blir inget nytt, det händer ingenting. Och då söker vi förstås de oväntade nyheterna och vi söker i någon mening de oväntade nyheterna. Och sen kommer vi till det här där det ofta finns en förvirring, agendan där som jag pratar om, den här diskussionen som pågår i samhället just nu. Idag så är väl vårpropositionen en del av agendan, Ukraina är agendan, Syrien verkar som det har åkt bort lite grann från agendan fast det pågår hemska saker där. Så att agendan består av någonting som vi som jobbar med media gemensamt tillsammans med politiker och ny forskare definierar. Och då kan man ju säga att en text som kommer in till oss och som behandlar ett ämne som finns på agendan så stärker det saken. Men det räcker liksom inte att idag är kanelbullens dag och nu vill jag skriva om kanelbullarna att de egentligen är nyttigare än vad man tror tidigare. Det räcker inte riktigt utan så det måste innehålla en nyhet förutom att saken är på agendan. Det liksom stärker aktierna, men det räcker inte. Det som sätter agendan, det är förstås det som är allra mest efterfrågans. Det som är allra mest vill ha, helst vill ha. Där kommer vi till den här frågan om händelser och långsamma skeenden. Där tror jag också att ni som forskare kan ha saker att komma med. Där som vi som journalister ibland har svårt att identifiera att vi tenderar att trigga på händelser, men det kanske också är sker saker mycket långsammare som är väl så viktiga, kanske ännu viktigare. Man kan ju ta klimatförändringar till exempel, det är en långsam temperaturökning, men det är liksom de här stormarna som kommer kanske inte direkt nu. Svårskrivet i den journalistiska dramaturgin. Berör många, berör få. Om det berör väldigt få så är det förstås mindre intressant om det berör, än om det berör många. Har det liten betydelse eller stor betydelse? Det går säkert att göra fler resonemang kring det, men jag tänker det här sättet att resonera tillsammans med de här exemplen visar ungefär vad en nyhet är för någonting. Hur gör man då? Ja, då behöver jag inte säga så mycket om det, för vi har skrivit jättemycket om det på en ny blogg på den där adressen. Ni kan gå in där och titta på våra mellanvägda och kloka inlägg. Och det handlar om just det här, vi söker nyhetsvärdet, vi skriver om hur långt man ska skriva, till vilken adress man ska skicka, hur det går till, om man kan skriva repliker, vilket vi gärna tar emot och innehåller det allra nästa. Men det finns en sak som det inte innehåller, som vi kanske ska lägga till, men som kanske är väl så viktigt. Där kan ni titta, där finns alla ramar för vad det handlar om. Det är hur man skriver då. Hur skriver man en bra debattartikel?
Och då har jag gjort så att jag har ställt frågan till några av mina kollegor på ledarredaktionen på andra ställen, och alla, många säger faktiskt samma sak, som säger att ja, men det här är ett problem för alla forskare. Jag vet att vi skulle ha en, nu svarar jag kanske på den här frågan för tydligt här. Varsågod och svara. Men de säger så här, att ni måste säga till dem att de måste ta det viktigaste först. För forskare tenderar att skriva en lång bakgrund och sen så är vi så här och så här och så här. Som ni märkte när jag pratat nu, vad gjorde jag då för någonting? Jag tog det allra viktigaste först, det mest intressanta jag har att säga, nämligen att det är en debatt om någonting unikt. Det fick er intresserade. På samma sätt måste ni också tänka. Vad är det mest intressanta jag har att säga om det är en debatt? Jo, det är att det finns faktiskt inte i andra länder i världen. Har ni något att komma med, ta det viktigaste först. Och det är klart att man måste ha den här bakgrunden, de här fakta. Vi har därför utrymme för en faktaruta. Man kan väva in fakta i bisatser på ett smart sätt, men liksom börja med det viktigaste. Och sen så kan man ju komma då till, om man vill ha, man på något sätt ska ha en sån här enminutskurs i att skriva en bra debattartikel, så ska ni få den nu. Texten ska delas upp i tre delar. Nummer ett är anslaget. Alltså man, och då är vi tillbaka i det här med starten. Man måste börja på något sätt. Man kan inte börja med att beskriva en massa förutsättningar. Man måste börja i något slags anslag. Något spännande, något intressant, någon slutsats. Någon har berättat för mig som var på en kurs i hur man håller presentationer att anta att du av dina kamrater har fått i uppgift att utreda om fikarummet på arbetsplatsen ska köpa in ett nytt kylskåp. Hur ska du då börja? Ja, man kan ju börja då med att jag har tittat på kostnader, jag har gjort de här undersökningarna, jag åkte dit bort till den affären, sen till den affären. Ja, men det är mycket smartare att börja med. Jag tycker att vi ska köpa ett nytt kylskåp. Då kommer de som inte vill ha ett nytt kylskåp, då kommer de skitarga av de andra. De kommer, ja just det. Då kommer det uppstå någon fråga så här direkt. Och då kan du svara på den frågan och så svara på den frågan. Så anslaget är väldigt viktigt. Man måste börja på ett bra sätt. Sen måste man ju driva den här argumentationen. Ett sätt som, vi har ju förhållandevis långa texter över 6000 tecken inklusive mellanslag. Och det betyder att man måste ha ett sätt att argumentera som hänger ihop. Ett fusksätt som man mycket väl kan tillämpa och som vi ofta ger råd om och ber folk skriva om helt det. Ta det punktmässigt då. Här är 7 förslag som ska göra världen bättre. 1. Alla krig ska, och så vidare. Och sen, så att då har vi alltså, man behöver tänka ut ett bra anslag. Hur fångar jag läsaren? Ni kan ju tänka er där, sitter massor med svenskar jättetrötta vid frukostbordet, bläddrar upp en sida med massor med text. Hur griper man tag i den här, precis när man ska lämna blad till nästa sida och öga liksom lite grann i början på texten. Hur får man dem liksom? Vad är det som är jätteviktigt? Argumentationen. Och sen, nummer 3 i denna korta kurs då. Vad är den sista biten? Ja, det är att skriva. Vad bör hända nu? Ska någon ställas till svars? Vem ska avgå? Vad bör vi satsa på? Min institution bör få mer anslag eller något sånt. 3 delar. Anslag, argumentation, gärna i punktform. Sluta med vad behöver göras nu. Man kan också säga då att vi är ju extremt beroende av att få in artiklar. Eftersom vi letar nyheter så har vi väldigt svårt att ringa upp någon forskare och säga så här, kan inte du skriva om det här? För om vi ringer upp, då betyder det att vi på något sätt vet att den här forskaren har varit intressant att komma med. Och då är det ingen nyhet. Så vi har ambitionen att, det är därför jag startade den här bloggen också, att försöka berätta så bra vi kan om vad det är vi vill ha. För att vi vill ha in ännu fler än 139 mejl per dag. Vi vill ha ännu fler. Vi vill ha ännu mer att välja på. Så vi har ännu mer som vi kan säga. Och då kan jag också säga så här att i någon mening får vi in jättemycket. I någon mening är det jättesvårt förstås att komma med. Men i en annan mening är det faktiskt ganska lätt. För det är inte så att vi har klockrena jättebra texter varje dag. Vi har absolut ett utrymme för att
öka konkurrensen. Ja. Tack så mycket. Jag gissar att det är flera som är kaffetörstiga, men några frågor, för det kanske inte var alldeles alla svar vi fick reda på ändå, även om vi fick den här kortkursen. Längst upp så kommer mikrofonen alldeles strax. Mattias Åsvart heter jag. Jag ska prata lite senare här idag, men jag är rädd att jag kommer glömma att ta upp den här frågan. Så därför gör jag nu. Är det verkligen så? Eller jag har hört det så många gånger av journalister att forskare skulle vara så utomordentligt dåliga på att skriva. Och att vi skriver en jättelång inledning. Det är ju inte så man gör när man gör vetenskap. Då skriver man ju först ett abstract. Man måste skriva i första meningen vad allting går ut på. När du skriver i Science och Nature så har du ett extremt fåtal ord på dig att framföra väldigt komplexa sammanhang. Där. Så jag bara undrar, är det här belagt? Eller är det bara en sån här fördom som... jag gissar att ni får in texter ibland som ser ganska märkligt. Men alla kan göra misstag i alla. Men jag menar, vi jobbar med att skriva varenda dag. Mm. Är det så? Alltså, jag det är absolut belagt. Jag kan då, utan att jag kan ta fram jättemånga sådana exempel. Men du har ju rätt i det att... Man kan säga att visst, det kommer in texter som är väldigt bra och startar i det här, men... Det är faktiskt det vanligaste felet i alla texter, inte bara i forskares texter, utan det är ett vanligt fel. Och är fel i betydelsen då att den som inte har gått om tid eller den som inte orkar, den kommer inte att starta att läsa texten. Det är nästan så att det finns säkert, eller det finns ju journalister också som inte förmår gripa läsaren första. Men det är ett vanligt problem med texter att den inte griper tag direkt. Så det tycker jag absolut. En sak som du inte berörde, men som jag funderar på, det är det här, men måste man inte vara lite känd också? Ja, det är klart att det blir vissa, om man säger så här att om Fredrik Reinfeldt skickar in en artikel där han tycker saker, så är det jätteintressant därför att han har makten att genomföra sina åsikter. Om en avdankad professor, eller någon som har slutat, en emeritus, skickar in någonting och refererar saker som hände förr. Eller någon statsråd som har avgått för 10 år sedan skickar in någonting. Så blir det inte så intressant, även om de kanske har kunskaper. För de har inte makt att göra någonting av sitt tyckande. Men den som kan tillföra nya fakta, nya infallsvinklar, som har forskat på det, som kan saker, det blir väl så intressant. Så då har man liksom ett annat sätt att närma sig. Så att tyckandet kan vi förbehålla makthavarna, medan den som är expert får gärna bidra med sitt kunnande. Och då spelar det ingen roll om man är känd eller inte. Jag har en fråga. Jag har faktiskt svar på min fråga. Det var just det här att måste det vara en nyhet? Eller kan man tänka sig att ni tar in en debattartikel som lyfter en intressant samhällsfråga ur en viss vinkel? Absolut, det gör vi också, vill jag påstå. Alltså, det är kanske inte ofta, men det händer att vi tar in sådana. Ja, men så här kanske man ska tänka. Jag vet att vi har 2 sådana inför påsken nu som ligger på olika dagar. Som är den typen mer, borde man inte tänka så här om... Ja, jag ska inte säga vad det är.